tilbake når jeg etablerer en ny video. Og i dag, vet dere, så kommer jeg, vet dere, filme på min camping. Nå går vi her. Går vi her. Vi skal liksom opp dit. Så. Nå er vi her. Nå. Her er sykkelbanen. Den er liten del bare. Så åker man ned her. Så der. Sen här får man köra ner ifall man vill. Så jag tar igen. Så då så får man ta det på egen risk. Man får inte åka utan hjälmskydd, som ni vet. Jag råkade bara sätta min hand för. Så nu är det någon ro. Här har vi Sverige flagg, 3-4 Sverige flaggor på en stång. I'm just kidding. Det är 4. Bar och restaurang. Okej, nu kommer spanen. Det var allt för idag. Och då säger jag en sista sak. Likea och prenumerera. Jag har jobbat väldigt hårt med denna videon, så